Är du nyutbildad coach eller har du precis, eller håller du på att avsluta din utbildning? Har du börjat coacha och så coachar du gratis för det kanske är rådet som du har fått att du ska göra? Jag ser gärna att du slutar med det omedelbums. Och här får du mitt perspektiv på det. Monica Bosna heter jag och jag är business coach och jag är konsult. Och många av mina kunder är just coacher, terapeuter eller konsulter. Om du ska lyckas skapa en framgångsrik affärsverksamhet, om du ska lyckas som coach, så är det jätteviktigt att du har rätt perspektiv. Och den vanliga frågan som jag får och som jag väldigt ofta hör, det är så här, ja, men hur mycket ska jag ta betalt? Hur mycket kan jag ta betalt med min erfarenhet eller med min bakgrund och så vidare och så vidare? Problemet är bara att det är helt fel utgångsläge. När du jobbar som coach så är det aldrig du som är i centrum. Det är alltid kunden. Så du måste se det här perspektivet från kundens sida. Vad som är det bästa för din kund. Det är det som är det viktiga. Kunden, om man säger så här. Du säljer ju inte, jag har pratat om det här i en rad andra filmer, och det är inte så att du säljer coachningstimmar. Du kränger inte en tjänst. Du löser ett problem. Okej? Det är det första. Du säljer inte timmar, för det är ingen som köper coachningstimmar. Du löser ett problem. Det är det folk vill betala för. Lösningen på ett problem. Nästa punkt, det är kunden betalar inte dig. Kunden hon investerar i sig själv. Och då blir frågan, hur investerad vill du att din kund ska vara? Det är ditt utgångsläge. För ju mer investerad hon är, det vill säga ju mer hon betalar och ju mer hon vill ha resultatet som du erbjuder, på större allvar kommer hon att ta tiden ni spenderar tillsammans. Hon kommer lyssna mer bättre. Hon kommer lägga ett högre värde på det som sägs och görs under sessionerna. Och hon kommer ta tiden efter, den tiden efter sessionerna, emellan era sessioner, där hon själv ska skapa ett resultat. Där hon själv behöver göra någonting för att uppnå det som är hennes dröm och hennes mål. Hon kommer investera mer i den tiden också. Och när hon tar er tid tillsammans på högre allvar, när hon lägger mer vikt vid sina egna mål, sina egna drömmar, sina egna ambitioner och gör mer i tiden mellan sessionerna som ni har för att ta sig dit, ju mer värdefull kommer hon att uppleva att du är som coach. Och alltså kan du ta ett ännu högre pris. Det här är bara win-win. Så se det alltid utifrån kundens perspektiv. Det är inte du som är viktig i det här sammanhanget. Det är din kund. Och att ge henne så mycket som möjligt. Och det ger du genom att tillåta att hon investerar i sig själv. Kan du se hur det här är ett helt annat perspektiv? Så det här är vad jag erbjuder som perspektiv. Fokusera på kunden och låt henne investera i sig själv. Det är då din kund kommer få de absolut bästa resultaten. Och det tjänar som win-win för er båda. Om det här är ett svårt koncept för dig att greppa, så kan det vara att det här ligger precis inom din blindzon. Du kanske själv behöver ta hjälp. För att ändra ditt perspektiv. Du kanske behöver en coach. Nu råkar det vara så här att det här är just min expertis. Du får gärna ta kontakt med mig på min hemsida monicabosna.com om det här är någonting du är intresserad av att läsa. Skriv gärna ner dina tankar kring det här temat i kommentarerna. Jag är nyfiken på att höra hur du tänker. Och vill du att fler ska se filmen så dela den. Tack för att du tittade.